Det är med en ära och en stor glädje att stå här idag som prisutdelare inför mina nya och gamla idrottshjältar. Vi ska tala lite om lagarbete. Palme och Fälldin var på statsbesök i Amerika och blev naturligtvis inbjudna till Vita huset. På den tiden var relationerna lite frostiga, för vi hade inte samma syn på en del saker. Så att det blev ingen officiell middag med presidenten, men det blev en fin lunch med högt uppsatta personer i Vita huset. Där sitter Palme och pillrar lite i en sallad och tycker det är en trevlig lunch. Och så tittar han ner och så får han se Fälldin som sitter och håller en dessertsked i handen. Och så tittar Fälldin sig omkring och sen så stoppar han dessertskeden in i fickan. Och Palme blir lite förfärad. Sitter Fälldin och skäl Vita husets dessertskedar? Så han tar upp sin dessertsked för att titta på den. Det är jättefin. Med guldinlägg och så lite emaljerat där man ska hålla. Där det står White House, Washington DC. Ja, den där är ju jättefin. Det kommer ju bli ett kolossalt roligt minne. Så han tittar sig omkring så här, så tänker han göra som Fälldin. Och så på väg till innefickan så råkar han träffa sitt vinglas. Ding! Det blir dödstyst. Och alla tittar på Palme. Ja, nu tror ni kanske jag ska hålla ett litet tal. Men det ska jag inte göra. Jag ska istället trolla lite för. Hokus pokus, filiokus. Stoppar han den in i fickan. Alla ser förvånade ut. Och då vänder han sig och säger: Fälldin, titta i din vänstra innerficka. Det är antagligen inte sant, men det är i alla fall ett exempel på bra lagarbete. Och nu ska vi få fyra mycket fina exempel på utmärkt lagarbete. Curlinglandslaget. Det är guldmedaljer som står på spel. Hon gör det! Hon gör det! Vi spelar så bra allihopa och vi känner tryggheten i varann. Och det är så underbart att spela då. Sprintlandslaget damer. Och var har vi Anna Dahlberg? Nu vill vi se hur det går. Bra, hon är med. Sverige i ledningen! Andersson, än så länge drar hon ifrån. Sverige kommer att vinna olympiskt guld och nu är det ett faktum. Helt otroligt bra kämpat. Det är så bra gjort. Sprintlandslaget herrar. Tobias Fredriksson åker ju helt suverän. Vilken fighter. Ja, vi är rätt så bra faktiskt. Nu börjar kampen. Ja! Mot upploppet. Sverige eller Norge. Sverige går ut med allsra guldmedaljen idag. Sverige vinner guld. Tre kronor. Trumman. Ja! Ja! 4, 3, 2, 1. Mina damer och herrar, Sverige är på nytt olympiska mästare i ishockey. Jag kände så när jag kom hit att det var någonting på gång. Att det var kanske våran tur den här gången att vinna. Jag har nu nöjet att tillkännage vem som vinner årets lag. Vinnaren årets lag är Tre Kronor. –2006 blev fullträffarnas år för Tre Kronor. OS-guld i tuffaste konkurrens följdes av ett överraskande VM-guld i Riga.
framåt. Tack ska ni ha. När man står här uppe så, som individ i ett lagsport, så självklart måste man först och främst tacka sina lagkamrater för det de gjort. Sen måste vi tänka vår ledare Bengt-Åke Gustafsson. Utan han hade vi inte tagit OS och VM-guld. Ja, tack så hemskt mycket. Det finns mycket att tacka, men fansen och givetvis så är vi otroligt stolta. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack akademin!